Jag heter Mirko och är skådespelare. Jag blev kontaktad av Henrik i samband med inspelning av videoverket i Arlöv och Limhamn 2009. Efter att Mahmoud Hussein försvann fick jag ta över hans roll. Det var en filmscen som byggdes upp som det var den sista intervju som Mahmoud gav innan han lämnade Sverige. Jag föddes i Israel. 1969 kom jag till Tyskland. Varför Tyskland? Varför inte? Jag ville resa. Ville se nya saker. Uppleva världen. Jag ville helt enkelt uppleva saker som jag kunde inte uppleva i mitt land. Mitt land som... Det kunde vara vilket land som helst. Men det var kärleken som bestämde mitt öde. Kärlek. Hon var den bästa som hände mig. Jag började jobba som revisor. Startade eget. Barnen växte. Lyckan var ju enorm. Frihet, känsla, meine große Liebe. Det är svårt att säga vad som egentligen hände och varför jag lämnade Tyskland. Efter att jag skilde mig från min fru, jag hade inte så mycket kontakt med mina barn eller min familj. Jag arbetade inte längre. Och mina söner hade tagit över mitt företag. Hon... För ungefär 2 månader sedan tog jag tåget från Berlin till Rostock. Jag vandrade runt om i några dagar i Rostock. Och köpte sen en biljett. Tog färjan till Sverige. Det var inte planerat, men det verkade helt rätt då. I Sverige åkte jag med en lastbilschaufför till Malmö. Kanske åkte jag med någon annan den sista biten. Kommer inte riktigt ihåg. Från vad jag minns måste jag ha gått runt eller bott på ett hotell i några dagar i Malmö innan jag fick stroke. Jag vaknade så på sjukhuset och kunde inte tala. Så var det. Jag förstod inte var jag var och det är sant. Mitt minne var borta i början. Polisen körde mig till parkhotell. Och det var inte så många dagar innan jag kontaktades av både tidningar och tv. Jag började minnas mer och mer, men ville inte prata om min familj. Så jag låtsades att jag fortfarande inte mindes någonting. Fler och fler kom och ville prata med mig. Polisen också. De kollade vad jag hade. Det är svårt att säga vad som är rätt och jag misslyckades helt enkelt. Jag åker tillbaka till Tyskland imorgon. Vill tacka polisen för den goda behandlingen. Annars har jag inget mer att tillägga.